Men så vi börjar om till början. Och det här heter Luigi's Mansion 3. Jaha! Men det här nu! Okej! Här är Luigi's Mansion 3! Det var 2019. Sorry. Och vi tar Cool Man Boy. Okej, vi går in på storyn här. Och så har vi ett nytt spel. Creative Start. Okej. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj! Oj, nej. Vad är det? Min favorit är det här spelet. Ett hotell! Det är någonting med hotellet, men jag ska inte säga det. Jag spoilar ingenting! Åh, vilken fin hund! Jag ska inte säga vad det var som hände. Men det, jag skulle inte. Hotellet. Tältet! Hotellet menar jag, inte tält. Tälta. Ohlala! Okej! Jaha! Lite dans! Oj! Okej! Lite mer. Och vi ska inte översätta här. För jag kan bara inte översätta. Ah! Peach! Ja, det här är hotell. Mitt hotell, ja. Vad
Oj. Oj. Välkomna till den sista. Nej, vi tar tillbaka allt jag sa nyss. Nu ska vi översätta. Välkommen till The Last. Så är du redo att checka in? Oj. Ja. Thank you. Det är jag. Oj, vilken fin. Vilken fin tjej där uppe. Det tycker nog ni. Men det kanske ni inte kommer tycka sen när ni har senare. Yes, det. Välkommen till Lars. Hallå. Okej, nu ser jag hon säger också. Okej. Jag heter Helena Gersö. Och jag är ägare till detta hotellet. Oj då. Det är verkligen hårt. Oj. Jag är helt glad att du bestämmer att acceptera min inbjudande. Oj, men bra. Okej. Ska du visa mig vägen nu eller okej? Ni måste alla vara väldigt trötta. Kom, låt mig visa dig till dina rum. Dina rum. Oj. Du behöver oa dig för ditt beteende. Ta hand om dig åt dig. Okej. Ja, nu vet jag inte. Alltså, nej, alltså, välkomna oss. Ha. Du är trött att vara för bibs. Oj då. Sådär. Okej, nu blir vi sånt bla. Du ser. Okej, nu läser jag inte min. Du var bara lite om det. Och sen omkring Bo. Sen läser vi inte. Bara för att ni ska förstå. Står det där. Vi har översatt det just i alla andra. Vi tror att vi har översatt det så mycket som möjligt där. Oj! Oj! Och bla. Ja, det är inget farligt vad de säger. Okej. Okej. Vad är det nu då? Sådär. Okej, nu går vi här. Okej. Kan jag spela upp det där igen fast en weeper, vi har inte weeper på det. Nu! Det där är så roligt. Ja, men han har ju också kollat saker här. Ja, jag vet inte. Off time to wait. Så va? Nej. Ja, nu är det nog så faktiskt. Det kan jag inte säga till när jag såg det.
Oj! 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 Åh, nu ska vi läsa! Ser ni vad läskigt det ser ut nu då? Kolla den hemska ballongen där. Åh nej, vad är det som händer? Vad är det som händer? Nu ska vi ut här. Oj. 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 Om man trycker på den här knappen. Då så här. Jo. Vem saknar du? Jo. Mamma, jo. Är det den jag älskar? Kolla, jag klickar bara jättemånga gånger. Så jag kanske bara behöver gå någon annanstans. Va? Här är ingenting. Nej, då får vi gå vänster. Oj. Jag minns inte vad exakt vad de skulle göra. Nej, jag minns inte. Okej, nu vet jag vad vi ska gå. Vi ska gå till 501. Och öppna en dörr. Okej, jag tror det var så här. Vi får tvungna gå in i varenda dörr. Vi får prova att göra det. Så nu tar vi och spelar ut att vi har kollat i varenda dörr. Det är jag. Din fejade. Det är jag. Pingbo!
Och nu ska du vila lite hårdare från det de säger. Att han ska ta en bild. Och sen är det... Och så ska jag ta det. Och då blir det game over. Han har tagit alla... Han har slagit mig! Och nu ska han rädda alla. Det där! Det där du ska. Jag får se ta en perfekt grej! Åh nej. Åh nej! Han är lite väl Louis. Han är lite ganska väl. Men det är därför jag tycker om honom. För det är en replik. Louis Mansion 3. Nej, så där borta. Nu är det. Louis Mansion 2. Okej. Oj. Slickar i facet. Oj. Oj. Oha. Ska vi utforska lite? Oj. Ja, vi kan inte göra någonting. Aj då. Men han ska visa hur vi ska gå. Det är bra det. Hallå. Så vi ska in där då. Då måste vi gå här. Och så ska vi gå hit då. Oj. Oj. Använda sin ansuga så det är magisk. Oj. Vad ska jag göra där uppe liksom? Det fattar inte jag liksom. Ja. Det är 28, 29, det är 3 minuter kvar. Mm, men har du kommit ut så här så idag? Ja. För det står 27 här. Ja, så det är så. Nej, det är snart att avsluta. Mm. Ja, okej, okay, nu kan jag gå nu. Ja. Okej, okay, jag ska snart avsluta, förstår ni? Men vi kan... Den ordningen är så... Det gillar vi inte. Mm. Och här det finns mycket saker vi ska göra faktiskt i nästa avsnitt. Men vi kan döda lite lotto. Det gick ju faktiskt. Så. En död. 2 döda. Men jag tror vi ska inte gå in med den här. Så, det var faktiskt slut på den fina, superbästa, superodet av mega bästa, bra, superbra
videon. Prenumerera, likea och kommentera och ha det så himla bra. Och hej då, alltså hur gick detta till? Det var massa pannor, det var massa människor, det var det ju, det var ju faktiskt, eller hur?